22. För vi beräknar uttryckets värde då x är lika med 3995. Så x är lika med 3995. Det är ganska stor. Så har vi a där då. Har vi x upp till 2. A där med 10x. A där med 25. Och det är säkert går bra att ni använder 3995 upp till 2. A där med 10 multiplicerar 3995. A där med 25. Hur ska ni räkna det? Det är väldigt svårt. Utan miniräknare. Det här är utan miniräknare delen. Men finns det någonting vi kan tänka? Jo, om ni tittar på den här. Så hittar jag den här x upp till 2. Och därmed 2 multiplicerar med 5x. Och därmed 5 upp till 2. Känner ni igen den kanske? Där vi har a plus b. I parentes upp till 2 så har vi a plus a upp till 2. Och därmed 2ab. Och därmed b upp till 2. A upp till 2 har vi redan. Det är x upp till 2. Och sen vi har 2ab. Det har också 2ab. Som ni ser där. Och sen vi har b upp till 2. Det här är a. Det här är b. Naturligtvis. Men så skriver man på det sättet egentligen. Så kan jag skriva det. Så har jag x adderar med 5 upp till 2. Då har jag 3995 adderar med 5 upp till 2. Så har jag 4000 upp till 2. Så har jag 16. 4000 multiplicerar med 4016 miljoner. Vi tittar på b. Det är samma värde. Har vi 2. X upp till 3. Subtraherar med 5. T multiplicerar med x. Dividerar med. 2x upp till 2. Subtraherar med 10x. Om vi förkortar den så har vi 2 där. Vi har 2x där. Vi har också 25. Multiplicerar med 10 där. Multiplicerar med 10. Tänkte jag. 25 multiplicerar med 2 menade jag x. Så har jag 2x som är gemensam faktor. Jag bryter ut den. Så har jag x upp till 2. Så tar jag med 25. Dividerat med. Här också, jag har 5 och 2x. Och här är det 2x också, finns 2x och x. Här är jag också 2x här. Här är jag x. Så tar jag här med 5. Och då blir den en 1. Så har jag den här delen. Kan jag använda omvänt konjugatregel. Så har jag x, och där med 5. Och sen x subtraherar med 5 dividerat med x subtraherar med 5. Så. Och den här blir 1. Så har jag x adderar med 5. Som är 3995 adderar med 5. Lika med 4000.